Han har nu 15 sekunder på sig att klara rekordet. Andreas Wartsberger från Tyskland. Han är 30 år i år och jag tror att han kommer att klara det här rekordet. Och då är frågan är vad den kommer att bli. Han sätter handen i plattan i detta nu. Wow. Med en sekund. Oj, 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 oj. Andreas Wartsberger 29.44 preliminärt. Och så tvåan då, Kristoffer Gedel in. Så klockan rullar nu på 32 minuter precis i detta nu. Och nu har de bara 10 meter kvar, Martina De Memme från Italien. Och då blir det intressant om andra och tredje platsen också. Martina De Memme sätter handen i plattan i detta nu. Och grattis säger vi till henne, men vem tar andra platsen, Montero? Ja, det blir stentufft mellan de där två tjejerna som är Alice Franco och Sara Boslet. Ja, jag har ingen aning om vem som var två eller tre.